så ringde sköterskan och sa att du får komma hit. Din fru har fått bröstcancer. Efter beskedet så tog det ju några dagar. Då var jag ganska låg. Min pappa dog i cancer. Jag vet precis hur det var att ta farväl av honom, vad som hände med kroppen. Det är såklart att jag blev livrädd att det ska bli likadant för mig. Tindra, vår dotter, är 6 år. Då handlar det om att hitta en balans där man liksom inte skrämmer livet av henne, även om hon fattar att någonting inte är som det ska vara. 2-3 dagar efter första dosen så kände jag bara hur det smärta försvann. Man vill inte ha cellgift för att man mår skit av det. Men det funkar. Man är så otroligt tacksam för det man har.